Så jag med Anders Löfving och precis avslutat sista matchen på första dagen. Du är läkare, matchläkare. Berätta, vad gör man som matchläkare? Ja, det är första gången för mig. Jag är barnläkare. Jag har aldrig gjort det här förut. Jag läste på en från Boxningsförbundet, har en sån här medicinsk handbok på 10 sidor som jag läste igenom. Dagen börjar med att jag trodde att jag skulle läkarundersöka alla 164 barnen, men det behövde jag inte, så då fick jag åka hem. Okay. Så nu har jag varit tittat här på alla matcher. Kul. Vad tycker du då? Hur har det varit det här diplomet som är hittills? Det är absolut första gången jag ser en boxningstävling. Jag tycker det verkar ha gått väldigt bra. Mm. Det var en bra arrangemang och jag bara undersökte en kille. Mm. Så att det var bara en grej igen. Som läkare nu under den här första tävlingen då, har du fått några konstiga frågor eller frågor i allmänt? Har du fått undersöka någon? Jag har undersökt en kille, han måste ha varit 14-åring säkert, som hade fått lite för hård smält kanske på vänster ögat. Så han var lite svullen och svullen över näsan. Hur kändes det då? Ja, det kändes... Det var länge sedan jag jobbar inte så mycket med trauma och sånt längre. Mm. Men det kändes okej, men jag kan ändå bedöma det. Att ha med en matchläkare är ju en oerhört viktig del utav en boxningsmatch. Det är väl kritiskt att man har bra hjälp på väg. Hur känner du att ta det ansvaret? Det känns helt okej. Jag är ju legitimerad och har ju ganska lång erfarenhet att jobba med barn också. Mm. Så det känns okej. Kul. Tror du kommer göra det igen? Det är en risk för det. Ja, vad roligt. Ja. Du, tack så jättemycket för att du är här. Vi uppskattar det jättemycket. Och tack för att du tar hand om oss, får man ju säga. Jättebra. Tack ska du ha. Tack.